Det är ju väldigt viktigt det här med att ha en trevlig ton i grannskapet. Jag letar efter Sammys bajskorv. Där har vi den. Oj, någon har klivit i det. Jag hoppas på att det finns andra hundar i huset så att inte alla fattar att det är mina. Och det var också så här utsmetat någonstans. Båda är borta. Ja. Sen är det jätteviktigt när din tvätttid är klar att du inte har en blöt tvätt som ligger kvar i torktumlan. För det är så de flesta så här bråken mellan grannar är. Men gud, man tvättar tydligen samtidigt som någon. Och vad fan är det för någonting? Skämtar du? Nej, folk håller på så här. De typ dödar varandra i tvättstugorna. Va? Ja. Man tar den här och så säger vi att det är den... Oj, vad är det för datum idag? 15. Idag klockan 4-7 är det upptaget. Det är ledigt mellan 13-16. Då kan du stoppa in en tvätt nu, men du måste vara klar till klockan 4. För klockan 4 kommer han. Ska jag behöva tänka så här mycket varje gång jag ska tvätta? Men här är datumet. Vad är det här med tvättstugor? Hej allihopa! Tyckte ni om detta klipp? Jag... Klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.